be discussing the armor of God. Vi ska tala om Guds vapenrustning. How many of you are familiar in Ephesians where it talks about the armor of God? Are you familiar with that? Hur många känner till det här i Efesierbrevet där det talar om Guds vapenrustning? When you imagine in your mind what the armor of God looks like, when you talk about the armor of God, typically what comes to your mind? Vad är det som ni tänker på när man talar om Guds vapenrustning? Är det vapenrustning? Säger man så? Like a Roman soldier, all geared up, right? Man tänker på en romersk soldat. Well, let's take a look at what the Bible says. Låt oss se vad Bibeln säger. We're going to start with Exodus chapter 27. Och vi börjar med Andra Mosebok 27 och 20. This reminds me, I'm going to go off topic for just a second. Och jag kommer lämna ämnet bara en enda sekund. I know you guys have like First Moses, Second Moses, Third Moses, like that, right? Jag vet att ni har första, andra och tredje Mosebok. You know, and in English we say Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers. Och vi har lite andra uttryck på engelska. Do you know what they say in Hebrew? Vet ni vad de säger på hebreiskan? They take like the first word or a word within the first verse and call it the name of that book. For example, the phrase in the beginning is Breshit. De tar liksom första ordet i varje bok och nämner det till namn. Gör det till namn på boken. So Exodus, så att Andra Mosebok till exempel, it begins with these are the names. Det börjar med detta är namnen. So in Hebrew they say Shemot. Så att på hebreiska blir det Shemot. Which is the names. Som betyder namnen. The book of Numbers or Third Moses is Bamidbar. Tredje Mosebok till exempel så är det Bamidbar. Which means in the wilderness. Som betyder i öknen. Because that phrase is in that first verse. Därför att den frasen finns med i första versen. Leviticus is Vaikra. Tredje Mosebok till exempel är Vaikra. Which means the Lord called out. Herren kallade ut. Because the Lord called out to Moses. Därför att Gud kallade ut till Moses. So then you have Numbers, and then Deuteronomy is Devarim. Förlåt, det var fjärde före. Och sen så har vi femte Mosebok och det är Devarim. Which means these are the words. Dessa är orden. So when they say the first 5 books of Moses, så att när man pratar om de första 5 Moseböckerna, they're saying, då säger de, in the beginning, i begynnelsen, these are the names, dessa är namnen, the Lord called out, Gud, Herren kallade ut, in the wilderness, i öknen, and these are his words. Och dessa är hans ord. Interesting. Intressant. But let's look at Exodus 27. Men låt oss titta på Andra Mosebok 27. It says, you shall command the sons of Israel. Här står det att du ska befalla Israels barn that they bring you pure olive oil beaten for the light. Att bära fram till dig ren olja av stötta oliver. To cause the lamp to burn always. Till ljusstaken så att lamporna kan sättas upp dagligen. In the tabernacle of the congregation. I tabernaklet. Another translation which is better than saying the tabernacle of the congregation. En annan översättning som man kan använda is the tent of meeting. Det är mötestältet. In Hebrew it's Ohel Moed. På hebreiska så är det El Moed. Ohel Moed. Now if you'll notice, the lamp is to burn always, which tells us we're to keep the light burning always within us. Och det står alltså att lampan ska alltid brinna, vilket betyder att den ska alltid brinna inom oss. When it comes to lighting the menorah, så att när det kommer till att tända eld i menoran, twice a day it was tended to. Det gjorde man 2 gånger om dagen, så skötte man den här. In Leviticus 23:2, och i tredje Mosebok 23:2, it says, speak to the children of Israel. Så står det, säg till Israels barn. Concerning the feast of the Lord. Herrens högtider skall ni utlysa. Which should be concerning the meeting times of the Lord. Som heliga sammankomster. Because och det borde alltså vara Herrens mötestider. When we hear the word feast, we think food. När vi hör ordet högtid så tänker vi på mat. But it has nothing to do with food. Men det har egentligen ingenting att göra med mat. It means a divine appointment. Det är alltså ett gudomligt möte. How many of you believe in divine appointments? Hur många tror på gudomliga möten? Wouldn't you like to know that they were scheduled ones? Vore det inte fantastiskt att veta att de faktiskt är schemalagda?
I mean, if you believed in divine appointments and you found out God had some scheduled, I think you'd want to be there. Om du nu tror på gudomliga möten med Gud och du får reda på att Gud har faktiskt ett schema för de här mötena, vore det inte intressant att känna till? He says we're to proclaim these to be holy convocations. Så att han säger att det här är heliga sammankomster Even these are my feasts or my meeting times. som ni ska utlysa på bestämda tider. So the tabernacle Så att tabernaklet, was the time and the place where God and his people would meet. det var den tid och plats där Gud och hans folk skulle mötas. All the festivals were to occur at specified dates and times. Alla högtiderna skulle ske på en speciell tidpunkt, datum och tid. If you want to call someone in another time zone, Om du ringer någon i en annan tidszon, don't you need to agree on whose clock you're using? visst är det bra att komma överens om vilken tidszon ni ska ringa på. Well, when God says, I want to meet with you now, Så när Gud säger att jag vill ha ett möte med dig nu, then that means he plans on being there. då planerar han att vara där. When your boss wants to meet with you, do you tell him, no, I want to meet with you on a different day? När din chef säger till dig att jag skulle vilja träffa dig en viss tidpunkt, säger du då att nej, vi träffas på en annan tidpunkt? That won't go over very well. Det funkar inte så bra. So meeting God is intimately involved with time. Så vårt möte med Gud, det finns en koppling till tid och rum. It's not to be a chance meeting, Det är inga slumpartade möten. but it's determined by God Men Gud har bestämt, according to his time i enlighet med hans tid, at the place of his choosing. och den plats som han bestämmer. The whole idea of meeting implies a connectedness between two people. Så att tanken med att mötas, det är liksom att två personer kopplas samman. In Exodus 29, I Andra Mosebok 29, 38 and 39, 38 och 39, talks about how they're to offer two lambs day by day forever. så står det att man ska offra, det står detta är vad du ska offra på altaret varje dag för all framtid, 2 års gamla lamm. One lamb was in the morning and the other lamb was in the evening. Det ena lammet ska du offra på morgonen och det andra i skymningen. So one lamb was offered at 9 in the morning and one lamb at 3 in the afternoon. Ett lamm offrades 9 på morgonen och ett, what time? 3. Klockan 3. Okay, so any sacrifices anybody brought had to be sandwiched between the lamb. Så att alla offer som människorna kom med var tvungna att liksom klämmas in här emellan. And that represents the Lamb of God. Och det representerar Guds lamm. So all the sacrifices had to be between the lambs. Between the what? The lambs, the morning sacrifice and evening sacrifice. Ja, just det. Så att alla offer var tvungna att ske mellan de här två tidpunkterna. At 9 in the morning is the morning sacrifice. Klockan 9 på morgonen så har vi morgonoffret. On Passover, that's when they would bind the Passover lamb to the horns of the altar. På påskhögtiden så var det precis samma tid som man, what did they do? They would bind the lamb to the horns Där of the altar. där man band lammen inför slakten. And in Mark, it says Yeshua was bound to the cross at 9 in the morning. I Markus så läser vi att Jeshua bands vid korset klockan 9 på morgonen. So on Passover, at the very moment they're binding the Passover lamb to the altar, they're binding Yeshua to the Så cross. samtidigt som man binder offerlammet vid altaret så binder man Jeshua vid korset. And then at 3 in the afternoon is when the high priest would kill the Passover lamb. Klockan 3 på eftermiddagen så slaktade man offerlammet. And at 3 in the afternoon is when Messiah died. Klockan 3 på eftermiddagen dog vår Messias. So God planned in advance, he was slain from the foundation of the world, what day he would die and what time he Så would före die. jordens skapelse har Gud planerat exakt när vår Herre skulle dö. So God is intimately involved with time. Så Gud har en relation med tid och rum. In Exodus 29:43, I Andra Mosebok 29 och 3. God said, "It is there where I will meet with the 43. children of Israel." Det är där, Andra Mosebok 29:43. Det är där jag ska uppenbara mig för Israels barn. So let me clarify something else. Låt mig förtydliga någonting. Is God everywhere? Är Gud överallt? When God was in the tabernacle of Moses, När Gud befann sig i Mose tabernakel was he still everywhere else? var han fortfarande överallt. But he was there in a special way. Men han var där på ett speciellt sätt. If someone walked into the Holy of Holies, what happened to them? Om någon gick rakt in i det heligaste They were killed. så dog man.
But you can walk anywhere you want to in China, even though God was there, and you wouldn't be killed. Man kan gå var som helst i Kina även om Gud är där utan att dö. So that tells you that is a special place. Så att det visar att det finns speciella platser. And so think also about the Sabbath. Om vi då tänker på sabbaten. Every day is a great day to meet with God, but the Sabbath is different. Varje dag är en underbar dag att möta Herren, men sabbaten är annorlunda. It says in Exodus 29, I Andra Mosebok 29, Aaron also said, and his sons, God says, I'm going to sanctify. så säger Gud att jag kommer helga. In other words, he's going to set them apart Ja, han ska avskilja dem in the priest's office. i prästämbetet. Now in Exodus 37 and 8, Och i Andra Mosebok 30, 7 och 8, it tells that that Aaron is to burn incense every morning when he trims the lamps. så står det att Aron ska tända väldoftande rökelse på altaret varje morgon när han gör i ordning lamporna. And when he lights the lamps at evening, he shall burn it a perpetual incense. Och när han tänder rökelse ska han också sätta upp lamporna i skymningen. So one thing that shows us, Så det visar oss since incense speaks of prayer, att rökelse är en förebild för våran bön. we need to make prayer consistent in our daily life. Gud vill att vi har böneliv varje dag i vårt liv. Now in Exodus 28 verse 2 and 3, I Andra Mosebok 28, 2 och 3. you shall make holy garments Du ska göra heliga kläder for your brother, åt din bror for glory and for beauty. till ära och prydnad. And you shall speak to all who are wise-hearted, Och säg till alla era konstbegåvade män whom I filled with the spirit of wisdom, som jag har fyllt med vishetens ande, that they make Aaron's garments to consecrate him, that he may minister to me in the priest's att office. de ska göra kläder åt Aron för hans vigning till präst åt mig. Now look at this picture. Om vi ser den här bilden nu It says in Exodus 28, 29, 32, och läser Andra Mosebok 28, 29-32. Aaron shall bear the names of the sons of Israel on the breastplate of judgment over his heart. Aron ska bära namnen på Israels söner i domskölden på sitt hjärta. So what is over Aaron's heart is the breastplate. Så det vi har på Arons hjärta är alltså en sköld. And if you think about it, if the tabernacle is patterned after what's in the heavenlies, Så att om tabernaklet är en förebild på det som är i det himmelska, and Yeshua is the high priest, och Jeshua är överste präst, then the breastplate on Yeshua's heart is the sons of Israel. då är alltså den här bröstplåten eller domskölden som det står här, what is it? The sons of Israel. Ja, on the breastplate. Israels söner. And then again it says, and you will put in the breastplate of judgment the Urim and Thummim. Det står till en stund, where is this now? In 29 verse 29 or 30. 30, okej. På detta sätt ska du alltid bära Israels barns dom på sitt hjärta inför Herrens ansikte. And they shall be over Aaron's heart when he goes before the Lord. Och jag missade versen innan där, att det ligger på Arons hjärta när han går inför Herren. Aron ska på detta sätt alltid bära Israels barns dom på sitt hjärta inför Herrens ansikte. So Israel shall bear the judgment of the children of Israel over his heart. Så att Israels barns dom på sitt hjärta inför Herrens ansikte. Then it says the priest is to wear an ephod of blue. Sen står det att prästen, överste prästen ska ha någonting blått. And it says, Efod är blått, just precis ja. and it says the opening is to be like a coat of mail. Och den här efodkåpan, den ska vara helt och hållet i mörkblått och det ska vara en öppning för huvudet. So the priest's robe is like armor. Så att prästens kåpa, den är ungefär som en pansarskjorta. Now because Moses was instructed by God that they were to be dignified and beautiful. Och eftersom Mose hade specifika instruktioner were- att de skulle vara värdiga, They were to be like royalty. de skulle vara som kungligheter. This is why in ancient Persia, King Ahasuerus, Så därför så ser vi i gamla Persia, when he inherited all the priestly garments taken over there by Nebuchadnezzar, att när han tog över alla de här prästerliga kläderna ifrån Nebukadnessar, had taken all the priestly garments and was let everyone wearing them. och så lät han vem som helst ha de här. What we need to understand is life in the temple. Det vi måste förstå, det är livet i templet.
One of the finest ways to gain insight into both the details of life in the Holy Temple is to study the priestly garments. Ett av de bästa sätten att ta reda på livet i templet är att faktiskt studera prästernas klädnad. The priests had to have their garments on to do their work. För prästerna var tvungna att ha sin klädnad på för att göra sitt arbete. If he did not have the garments on, Om man inte hade den här klädnaden på his service was invalid. så kunde man inte tillgodoräkna deras tjänst inför Herren. This is important to realize that if he did not have the priestly garments on, he was considered a stranger. Så att om man inte hade sin prästerliga dräkt på sig så uppfattade man honom som en främling. Serving like a non-priest. Så att han var inte längre präst. And where do they get the idea of the power of just the garments? Och vad är det man får det här tanken ifrån? In Jewish history, it says while they are clothed in the priestly garments, they're clothed in the priesthood, and when they're not wearing the garments, the priesthood is not upon them. I den judiska traditionen så står det, where are you at now? Right here. När de inte har sin klädnad på så har de även avklätt sig sitt prästerskap. In Ezekiel 44, 18 and 19, I Hesekiel 44 och 19 it says their garments, they were not to wear anything that causes sweat. så fick man alltså inte ha någonting på sig som gör att man svettas. The reason why is sweat is the work of the flesh. Därför att svett tillhör köttets gärningar. It goes on to say they shall not sanctify the people with their garments. Och man ska inte helga folket med sina kläder. After they did the priestly service, they had to take their priestly garments off and put on their street clothes to go back outside. Just det, man var tvungen att byta om när man skulle ut bland folket. Because they were not to sanctify the people with their garments. Man skulle alltså inte helga folket med sina kläder från templet. So the garments is what was holy. Så att det var alltså klädnaden som var helig. And made them holy. Och det gjorde dem helgade. Now look at this. Då ska vi se här. The stained garments were not washed. De klädnader som var Wash their clothes. de fick inte tvätta vissa kläder. The priests were supposed to be extremely neat and clean. Man skulle alltså vara extremt renlig av sig. But they're working with bloody sacrifices. Samtidigt så jobbar man alltså med blodiga offer. If any garment became soiled to the extent that the stains could not be removed, Om det var någon av de här kläderna som blev så smutsiga att man inte kunde få ur fläckarna, these garments were no longer washed. så tvättade man dem inte längre. When they became disqualified, they were shredded. När de inte längre kunde användas till den prästerliga skruden så rev man dem. And they were used to make wicks for the menorah. Och man använde dem till lamporna i menoran. When the high priest's uniform became unusable, När översteprästens klädnad blev obrukbar it was not destroyed but hidden away so no one could ever use it. så förstördes den inte, men däremot så gömdes den så att ingen någonsin kunde använda den igen. So what's that telling us is the garments priests, they always had to be white, Så att deras klädnad var alltid tvungen att vara vit, not stained. inte nersmutsad. So now when we read Revelation 3:4, Så att när vi nu tittar på Uppenbarelseboken 3 och 4 it says there you have a few names in Sardis which have not defiled their garments. så står det så här att du har några få i Sardes som inte har smutsat ner sina kläder. And they shall walk with me in white. Och de ska vandra tillsammans med mig i vita kläder. In Jude 1:23, I Judas 1 och 23 it says others saved with fear, pulling them out of the fire, Och så hating the garment spotted by the flesh. så står det att frälsa genom att rycka dem ur elden. Mot andra skall ni också vara barmhärtiga, dock med fruktan, så att ni till och med avskyr deras livklädnad som är nersmutsad av köttet. So we're to keep our garments clean and not allow them to be spotted by works of the flesh. Så våran klädnad måste behållas ren och den får inte färgas utav köttets gärningar. The other thing, and this is what is amazing, Och här är någonting mycket intressant.
I want you to realize how God treats you as individuals and not lumps you all in one big group. Jag vill att du ska förstå hur Gud faktiskt ser på dig som en individ och inte alltid i grupp. It was forbidden for the pants of the priest, for example, to be too long or too short. Det var förbjudet för prästens byxor, pants, att vara för långa eller för korta. All the garments were made to order for each priest, tailored to fit them exactly. Så byxorna till varje präst var skräddarsydd. This tells us something about the tremendous workforce needed to make all these garments. All the women needed to make the garments for the priesthood. Det visar ju någonting om den enorma apparat som det här var att sy kläder bara till prästerskapet. Did you know there were so many priests available to work in the temple? Känner du till att det var så många tillgängliga präster för templets arbete? That no priest ever offered the daily incense more than once in his whole life. Att det fanns inte någon präst som fick göra de här uppgifterna mer än en gång under hela sin livstid. Even though it was offered twice a day for hundreds of years. Så även fast man gjorde det här 2 gånger om dagen i hundratals år, Yet each still got their own garment. så fick de alla varsin dräkt. This is why in Luke 1:9, Så det är därför vi läser i Lukas 1 och 9. It says, according to the custom of the priest's office, Så står det så här att han fick vid den sedvanliga lottningen his lot was to burn incense when he went into the temple of the Lord. uppdraget att gå in i Herrens tempel och tända rökelseoffret. This concerns John the Baptist's father, Zechariah, who's a priest. Ja, och det här har att göra med Johannes döparens far som var präst. They would have a lottery who would get to be the one to offer the incense. Man kastade alltså lott vem det var som skulle få tända rökelsen. And if you won the lottery, you could never do it again. Och vann man det här lotteriet då, så kunde man aldrig göra det igen. So here, if you remember in the story, he was very old and his wife was old. Så om ni minns så var han upp till åren, hans fru var upp i åren också. About to retire. De var ju nära att pensionera sig. And his prayer his whole life was, let me win the lottery to burn the incense. Och den bön som han hade hela livet var, låt dem kasta lott, mitt namn, att det kommer upp så att jag får tända rökelsen. And he probably was wondering, God, why don't you hear my prayer? Och han undrar säkert, Gud, varför hör du inte min bön? When God was waiting for a special time, a special moment for him to do it. Gud, han väntade för ett speciellt ögonblick för han. Att det skulle vara hans tur. So don't be upset if you feel like God's not answering your prayer. Så bli inte upprörd om du upplever ibland att Gud inte har hört din bön. He knows the exact time when it will work best for you. Han vet precis när det är bäst tid att uppfylla din bön. The other thing, notice all the priests are barefoot. En annan sak som är intressant är att hela prästerskapet är barfota. They never would wear shoes or sandals on the marble floors of the temple courts. Man hade aldrig vare sig sandaler eller några form av skor på marmorgolvet i templet. Remember in Exodus 3:5? Om vi tittar på andra Mosebok 3 och 5. God told Moses, take your shoes off for you're standing on holy ground. Så säger Gud till Moses, kom inte hit, ta av dig skorna, till platsen du står på är helig mark. In Joshua 5:15. I Josua 5 och 15. The captain of the Lord's army told Joshua, take your shoes off your feet, you're standing on holy ground. Befälhavaren över Herrens hus här sade då till Josua, ta skorna av dina fötter, till platsen där du står är helig. Och Josua gjorde så. The temple was considered a holy place, so they had to take their shoes off. Templet ansågs vara en helig plats, så att man fick ta av sig sina skor. So let's look at Leviticus 8:7. Låt oss titta på 3 Mosebok 8 och 7. Concerning the high priest, it says they put on him the coat and girded him with the girdle. Och han satte på livkläderna på Aron och spände på honom bältet. Clothed him with the robe and put the ephod upon him. Klädde på honom kåpan och satte fast efoden. And so the armor of the priesthood is for the one who is standing in the gap by intercessory prayer. Så att det här var alltså någonting för den som stod i gapet, som fick den här klädnaden. In Isaiah 61:10, I Jesaja 61 och 10. it says, I will greatly rejoice in the Lord. Jag glädjer mig storligen i Herren. My soul will be joyful in my God. Min själ fröjdar sig i min Gud. For he has clothed me with the garments of salvation. Ty han har klätt mig i frälsningens klädnad. And the word for salvation in Hebrew is Yeshua. Och ordet för frälsning på hebreiska är Yeshua.
So he's saying, I'm clothed with the garments of Yeshua. Så han säger här att jag har klätt mig med Jeshua klädnad. He's covered me with the robe of righteousness. Och han har täckt mig i sin rättfärdighetsmantel. As a bridegroom decks himself with ornaments. Likt en brudgum med högtidsbindel på sitt huvud. And as a bride adorns herself with jewels. Likt en brud som pryder sig med sina smycken. Now look at Isaiah 11:5. Låt oss se på Jesaja 11:5. It says, and righteousness will be the girdle of his loins. Rättfärdighet ska vara bältet runt hans midja. The faithfulness, the girdle of his reins. Trofasthet bältet om hans höfter. The word reins in Hebrew Ordet här i hebreiska means to be armed like a soldier, equipped to fight. med midja, det är alltså att man är utrustad som en soldat, redo till strid. So he's armed like a soldier, equipped to fight. Så han är alltså utrustad som en soldat, redo för strid. Isaiah 59:16 and 17. Jesaja 59, 16-17. This is where Ephesians comes from in that verse. Och det är egentligen det här som Efesierbrevet har sina rötter i. Isaiah 59:16 and 17. Jesaja 59, 16 och 17. Now remember, this is 700 years before Rome ever existed. Det här var alltså 1700 år innan Rom ens existerade. And remember, the Jews did not like the Romans anyway. Och judarna tyckte inte om romarna hur som helst. It says, and he saw there was no man, Och det står att han såg att ingen trädde fram. and there was no intercessor. Han förundrades över att ingen grep in. Therefore his arm brought salvation to him, Då hjälpte honom hans egen arm. and his righteousness, it sustained him. Och hans rättfärdighet understödde honom. He put on righteousness as a breastplate, Han klädde sig i rättfärdighet som i ett pansar. the helmet of Yeshua on his head, Och satte Jeshuas hjälm på sitt huvud. which is the helmet of salvation. Så frälsningens hjälm. He put on the garments of vengeance for clothing, Han klädde sig i hämndens dräkt. and he was clad with zeal as a cloak. Som en livklädnad och svepte in sig i nitälskan som i en mantel. When it talks about the helmet of salvation, Så att när vi talar alltså om frälsningens hjälm. they were referring to the hat of the high priest that said, holy to the Lord. Så refererar man alltså till överste prästens hjälm. So this is the helmet of salvation. Så det här är alltså frälsningens hjälm. Now if you remember, they were barefoot. Om ni kommer ihåg så var de ju barfota. So let's look at Isaiah 52:7. Så vi tittar på Jesaja 52:7. How beautiful upon the mountain Hur ljuvliga är inte are the feet of him that brings the good news, glädjebudbärarens fotsteg när han kommer över bergen which is the gospel, och förkunnar frid och bär fram goda nyheter som är evangeliet. that publishes peace, Som förkunnar frälsning that brings the gospel of good, och säger till Sion, that publishes Yeshua, din Gud är konung. that says to Zion, your God reigns. Men förkunnar frälsning och säger till Sion, din Gud är konung. So what he's talking about is the garments of the priesthood. Så det han talar om det är ju prästerskapets kläder. Och Here is the armor of God on the right. That is not the armor of God, that's the armor of God. så att Guds vapenutrustning har vi till höger, inte till vänster i den romerska soldaten. Look at Ephesians 6:11. Vi tittar på Efesierbrevet 6 och 11. Let's read it again. Vi läser det igen. Put on the whole armor of God, Tag på er hela Guds vapenrustning that you may be able to stand against the wiles of the devil. så att ni kan stå emot djävulens listiga angrepp. For we wrestle not against flesh and blood. Ty vi strider inte mot kött och blod. Here they're wrestling with flesh and blood on the left. On the right, they're not wrestling with flesh and blood. Till vänster så slåss man mot just kött och blod. Och till höger så gör man det inte. But against principalities, against powers, against rulers of darkness in this world. Ja, utan mot furstar och väldigheter och världshärskare här i mörkret. I'm going to skip a little bit. Take on you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day. Ta därför på er hela Guds vapenutrustning så att ni kan stå emot på den onda dagen. A little bit more. Stand therefore, having your loins girt about with truth. Och se till att ni har spänt på er sanningen som bälte. Having on the breastplate of righteousness. Kring era höfter och kläder i rättfärdighetens pansar. Your feet shod with the preparation of the gospel. Och sätt som skor på era fötter den beredskap som fridens evangelium ger. Of peace. Och fridens. Above all, taking the shield of faith. Ta dessutom trons sköld.
where you're able to quench all the fiery darts of the wicked. Med den kan ni släcka den ondes alla brinnande pilar. And take the helmet of Yeshua, who's our high priest. Ta emot frälsningens hjälp. That's what he's wearing. And the sword of the Spirit, which is the word of God. Och andens svärd som är Guds ord. Now here, think about this. Tänk på en sak. How come a gospel of peace Hur kommer det sig att fridens och fredens evangelium involves warfare? på något sätt är kopplas till krigföring? Does that sound contradictory? I mean, if you want peace, Låter det inte motsägelsefullt? why do you have to put all your armor and fight? Om du vill ha frid, varför ska du då sätta på dig en utrustning och slåss? I'll show you why in just a minute. Jag tänker visa precis varför. Let's look at Matthew 22, verse 2 and 5. Vi tittar på Matteus 22, 2-5. Here's a parable. Här har vi en liknelse. The kingdom of heaven is like a certain king, Himmelriket är likt en kung som höll bröllop för sin son. which made a marriage for his son. Som höll bröllop för sin son. He sent forth his servants to call them that were bidden to the wedding, Och han sände ut sina tjänare för att kalla de inbjudna till bröllopet. but they would not come. Men de ville inte komma. How many of you want to be at the wedding of the Messiah? Hur många vill vara med under Messias bröllop? I would think you'd want to be there. Jag skulle kunna tänka mig att du ville. But here the king Men här ser vi hur is kungen inviting people to the wedding of the Messiah, som bjuder in till Messias bröllop. and we don't want to come. Och ingen vill komma. Again, he sends forth other servants, Då sände han ut andra tjänare tell them which are bidden. och befallde dem att säga. So he's inviting his friends, not his enemies. Så att han bjuder alltså in sina vänner, inte sina fiender. So it's like he's telling the body of Messiah to come to the feast, Så det är ungefär som han talar till Messias kropp. his appointed times, Och bjuder in dem till sina högtider, de här bestämda högtiderna. they say, we don't want to come. Och vi säger, vi vill inte komma. Now look at this. He says, I have prepared my dinner. Då säger han så här att jag har gjort i ordning min måltid. My oxen and fatlings are killed. Mina oxar och mitt gödboskap är slaktade. Everything is ready. Come to the marriage. Och allt är färdigt, kom till bröllopet. But they made light of it. Men de brydde sig inte om det, They went their own way. utan gick sin väg. One to his farm, another to his merchandise. En till sitt jordbruk, en annan till sina affärer. Now look what happens in Matthew 22:11 of this parable. Ser ni vad som händer i Matteus 22 och 11 i anslutning till den här liknelsen? It says, when the king came in to see the guests, he saw there was a man that did not have on a wedding garment. När kungen kom in för att se sina gäster lade han märke till en man som inte var klädd i bröllopskläder. Remember, the priest had to have a garment on that was made to fit for that individual. Kommer ni ihåg att prästen hade en skräddarsydd skrud som var gjord just för den prästen? Without the garment, they were considered a stranger. Utan den här skruden och utrustningen så såg man på dem som en främling. This parable comes from Zephaniah, Så att den här liknelsen kommer faktiskt från Sefania, chapter 1, verse 6-8. kapitel 1, 6-8. It says, those that are turned back from the Lord. Där står det att den som har vikit bort ifrån Herren. So these are people who knew the Lord but turned back. Det är alltså människor som har känt Herren. And those who have not sought the Lord, Och de som aldrig har sökt Herren. nor inquired for him. Eller frågat efter honom. It says, hold your peace at the presence of the Lord. Var stilla inför Herren. So now it talks about the tribulation. Nu talar vi om vedermödan. It says, for the day of the Lord is at hand. För Herrens dag är nära. The Lord has prepared a sacrifice. Herren har tillrätt ett slaktoffer. He's bid his guests Han to the har wedding. helgat dem han har inbjudit. And it'll come in the day of the Lord's sacrifice Det ska ske på den dagen för Herrens slaktoffer. that I'm going to punish the princes and the king's children. Att jag ska straffa furstarna och kungasönerna. And all such are clothed with strange apparel. Och alla som klär sig i utländska kläder. So as believers, we're the king's kids. Så att de troende var alltså kungens söner. But if we come to the wedding in strange apparel, Men om vi kommer i främmande kläder, filthy garments, smutsig klädnad, stained with the works of our flesh, som är nedsmutsad utav köttets gärningar. or try to come in someone else's garment, Eller vi kanske försöker komma in i någon annans klädnad. you're in trouble. Så har vi stora problem. In 1 Samuel 17, verse 38 and 39, I första Samuels bok 17, 38-39.
If you remember, Saul gave David a helmet of brass Så klädde Saul David på sina egna kläder och satte på en kopparhjälm and a coat of mail. på hans huvud. David didn't want that. Och ett pansar, men David vill inte ha det. In 2 Chronicles 6:41, I andra krönikeboken 6:41 it says this. så står det så här. Arise, Lord God, to your resting place, Stå upp, Herre Gud, och kom till en vilostad. you and the ark of your strength. Du och din makts ark. Let your priests, O Lord God, be clothed with salvation, or Yeshua. Må dina präster, Herre Gud, vara klädda i frälsning, eller Jeshua. Let your saints rejoice in goodness, O Lord. Och må dina fromma glädja sig över ditt goda. Turn not away your face from your anointed. Gud, visa inte tillbaka din smorde. And remember the mercies of David, your servant. Tänk på den nåd du har lovat din tjänare David. Now, I want to take just a moment here as I'm wrapping this up to show you Jag skulle vilja avsluta här med följande. why peace is tied with war. Varför fred är kopplat till krig. Do you realize in the last days there'll be a true peace and a false peace? Vi måste inse att i de sista dagarna så kommer det finnas en falsk fred och en riktig fred. How are you going to know the difference between the false peace versus the true peace? Och hur ser vi skillnad på den falska freden och den sanna freden? It's in the ancient Hebrew picture language. Vi hittar den i den fornhebreiska bildspråket. When Moses wrote the Torah, every letter does not look like modern Hebrew. När Mose skrev Herrens Torah, Moseböckerna, så såg det inte ut som modern hebreiska. Here are the modern Hebrew letters, Här har vi de moderna hebreiska bokstäverna, förlåt mig. but these are how Moses or David would have wrote those letters. Så här hade Mose och David skrivit det här. I want you to notice the sheen Vi tittar på bokstaven shin, looks like teeth or fangs, and it means teeth. så ser det ut som tänder eller gaddar, och det betyder tänder. The letter sheen means to consume or destroy. Och ordet shin kan även betyda förtära. The Hebrew word for peace is shalom, Och det hebreiska ordet för fred är shalom. so it begins with the letter sheen, which means to consume or destroy. Och det börjar med ordet shin som betyder att förtära. What does that have to do with peace? Vad har det att göra med fred? The next letter in shalom is the lamed, Nästa bokstav i shalom är lamed. and the lamed was a shepherd's staff representing control or authority. Och där har vi en fåraherders stav. Something that you would prod someone on with. Någonting som representerar auktoritet. So now we hear in the word shalom in the picture language, it means to destroy authority. Så att när vi då hör ordet shalom så inleds det med att förstöra auktoritet. Now, the vav, these are the other letters of Hebrew, the vav looks like a nail, and it means nail. Och bokstaven vav, jag vet inte om jag uttalar det helt rätt, men det står för spik. And a nail connects things. Och en spik kopplar samman saker och ting. And the last letter is the mem, Och sista bokstaven som vi har är lamed, mem, which means water, som betyder vatten. but it's the idea of chaos, like a hurricane Men versus det a kan gentle även stå rain. för kaos, som en hurrikan av något slag, orkan. So let's look at this now. Så om vi då tittar på det här, Here's the word shalom. så har vi ordet shalom. Sharp teeth, the sheen means to destroy. Vi har alltså de här skarpa tänderna som kan även betyda förstöra. The lamed means destroy control, means control or authority. Och nästa ord, lamed, kan även stå för kontroll eller auktoritet. The vav is that which attaches or hooks things together. Och vav, spiken, kopplar saker och ting samman. The mem is chaos. Och mem är kaos. So true shalom means to destroy the authority attached to chaos. Så att när vi läser shalom då allt tillsammans, så talar vi om att förstöra auktoriteten kopplads till kaos. Peace is not pacifism. Så fred är inte pacifism. Peace is destroying those things that are bringing chaos into your life. Fred är att förstöra det som bringar kaos in i ditt liv. To bring peace, we need to stop those things. Så att få fred så måste vi stoppa vissa saker. So I want to realize as we put on the armor of God, Så att när vi sätter på oss Guds vapenutrustning,
we're truly not fighting flesh and blood though. så är det inte kött och blod som vi strider emot. We're putting on the garments of the priest. Utan vi sätter på prästens klädnad. And we're making intercessory prayer to God. Och vi bär fram ett lovets offer till vår Herre. Thank you very much. Tack. This is time for questions. Hon säger att hon upplever att vi har kapat av våra rötter och då har vi inte den undervisningen. She's saying because we have cut off our roots, we've missed this teaching. Definitely, right, right. As we separate ourselves from the... Let me give you another good example. I was talking to someone at the break. Ett exempel som är från rasten här när jag pratar med någon. How many of you know the story about Peter denying Christ and the cock crowing? Hur många känner till det här med att Petrus förnekade Kristus och så gal tuppen? Ja, vi har hört allesammans. That had nothing to do with chicken or roosters. They weren't allowed in Jerusalem historically at that Det time. hade ingenting att göra med någon tupp, för de tilläts inte i Jerusalem vid den här tidpunkten. You ever heard of the town crier? Har ni hört om att det fanns en utropare i stan? There was a priest at sunrise Det fanns en präst som vid soluppgången who would call all the priests to come to begin the services. som hade som uppgift att ropa på prästerna för att komma till Tempeltjänsten. He was known as the giver or the cockcrow. Och det kallades för att tuppen gal. So the event happened. Så att när liksom det här hände, But the Lord was saying, you'll deny me by the time the services start. att du kommer att förneka mig innan nästa morgongudstjänst inleds i templet. Now, is that any doctrinally important thing? No. Är det liksom teologiskt viktigt? Nej. But it makes a lot more sense when they didn't exist in Jerusalem. Men det är ganska intressant att veta att tuppar fanns liksom inte i Jerusalem vid den här tiden. In the Gospels, there's the story of a woman whose child died in the city of Nain. Vi läser i evangelierna om kvinnan vars daughter died. Yeah, Ja, son. son dog. And in the Gospels, all the people for the funeral were coming out of the gates of the city. Och vi läser om hur liksom det här begravningståget kom ut i Jerusalems portar. What they would Stadens do, portar, förlåt. all the women would come first, Alla kvinnorna kom först till det här begravningståget. and then all the men. Sen kom alla männen. And then at the very back would be the funeral bier where they would carry the dead body. Och längst bak så hade vi bärarna som bar den döda kroppen. And in the Gospels it says this huge crowd is leaving the gate of the city. Och här står det att man lämnade staden. So it's like a big funnel. Everyone's coming trying to get through this narrow place. Och alla försöker ta sig igenom en ganska trång port här. Then it says Yeshua's coming with all of his huge crowd into the gate Och of the sen city. står det om att Jeshua kom med sitt entourage. Now, I don't know what it was like in Sweden, but in America, Jag vet inte hur det är i Sverige, men i USA, a long time ago, för länge sedan, when there was a funeral procession of cars going by, när det kom liksom ett begravningståg, kanske med bilar då som körde, the other cars on the road would pull over and let them pass. så brukar andra bilar köra åt sidan och låta begravningståget köra förbi. You know what I'm talking Vet du vad jag about? talar om? That comes from Judaism. Det är en judisk tradition. Okay, well, they would say whenever there was a funeral procession, Så att när det var så här i begravningståg, not only did people have to stop, så inte nog med att folk stannade. they'd have to join the procession to go to the cemetery. Man brukade gå med i det här tåget till kyrkogården. Ja, förlåt. Ja, But as you know, the Jews are very detailed. och som ni vet så är judar väldigt detaljerade. So they said, what do you do if you have a funeral procession meeting a wedding procession? Så då har man liksom listat ut, vad gör vi nu om det här begravningståget möter ett Wedding. Ett bröllopståg. Well, they said the Jewish procession had to stop for a wedding procession because a wedding procession is about life, and life is more important than death. Då hade man sådana regler att begravningståget fick faktiskt stanna för bröllopståget, för det representerade liv och det stod över död. So when the Gospels talk about this big clash coming into the city and out of the city, Så när evangeliet talar om hur de här tågen liksom krockar med varandra, well, Christians don't understand that the Jews understand. så förstår inte många kristna det judar ser på en gång. Who's going to stop? Vem kommer att stanna? Is Jesus going to break protocol?
Kommer Jesus bryta protokollet här nu? And it says he goes up to the woman Det står att han gick upp till kvinnan. and he says, your son's going to live. Och så säger han till henne, din son kommer att leva. And his whole group comes walking by Och sen kommer hela hans entourage och går förbi. and their group stands still. Och de står stilla. And he goes clear to the end of the thing, Och han går ända till slutet. touches the kid and raises from the dead. Och han vidrör barnet som uppväxt från de döda. So what's significant about that? Så vad är det som är viktigt med det? The Jews also said this concerning protocol. Det här sa man också då i judiska traditionen. If a funeral procession and a wedding procession encounters a procession of the king of Israel, Om ett begravningståg och ett bröllopståg skulle stöta på Israels konung, everyone has to stop for a procession of the king of Israel. så stannar båda tågen för Israels kung. So this is a messianic story saying that they recognize him as the king of Så det Israel. här är en messiansk berättelse, en profetisk dimension, att man accepterade honom som kung.